passning igenom där. Det är väldigt, väldigt jämnt. De är båda två på väg fram mot klintarna. Ja, fina passeringar. Victor Marcelli, Anders kramar lite. Öppar på Grete. Bra tryck. Victor leder lite grann. Har ett vinke. Bra vändning. Anders också fin vändning. Har en som är klint efter. Kommer igen nu, ska vi se klara Victor. Den här balansakten så ligger han bra till. Ja, Anders! Har det ändrat lite grann? Viktor rör dig in i slalomdelen, Johan.